Nu ska vi tala om en av, som jag tycker, mest välskrivna och starkaste böckerna den här hösten. Lugnet heter den. Thomas Bannerhed har kommit hit. Och för att sätta det för kartan för många så kan man också säga Korparna, som du skrev. Och när du var här sist så sa du, du var här för 7 år sedan. Så kommer nog ta mig 7 år innan jag skriver nästa. Man förstår väl sitt ord. Ja, och nu är du här. Mm. Och det finns ju likheter, för det finns fåglar med även i den här. Fast mest av allt tycker jag det handlar om ensamhet. Mm. Och ödslighet. Det är en ung man det handlar om som huvudpersonen, som heter Urban. Som är i 35-årsåldern, flyttar till Stockholm. Och han har en mamma som ligger och skriver till honom på ett mentalsjukhus. Mm. Och han går heter Lugnet. Som heter Lugnet. Och han går omkring och känner den här oron. Kommer det här drabba mig? Men det är också hur han längtar efter kärlek. Mm. Inte bara oro över att bli sjuk, utan också skuld för att han inte fanns till hands för sin mamma när hon hade behövt honom. Varje brev hon skriver slutar med kan du inte höra av dig, det vore så roligt att veta. Och han hör inte av sig. Mm. Nej. Kan du inte komma och hälsa på någon gång? Ja. Du behöver inte stanna så länge. Nej, precis. Det är väldigt hjärtskärande. Men man blir ju också förundrad över honom. Vem är han egentligen? Han har ju en väldigt speciell hobby. Mm. Eller han kallar det för något mer än hobby. Han vill göra en dokumentärfilm, va? Mm. Du tänker på fågeläggen, ja. Då? Ja, han har ju haft ett naturintresse sedan tidigare. Men i takt med att livet krackelerar så perverteras det här naturintresset och yttrar sig i form av ett systematiskt samlande av fågelägg istället. Då. Mm. Som är olagligt, ja, det vet han om. Liksom. Inte bara omoraliskt utan olagligt. Mm. Man får inte göra det. Men för honom är det kanske ett sätt, tänker jag, att skapa ordning i det yttre. När det bara är oordning i det inre. För han märker dem med beteckningar och nummer och tar väl hand om de här äggen. Och se framför sig då en helt fullständig och systematisk samling över hela den svenska häckfågelfaunan. Det är 250 arter ungefär. Mm. Men han gör så med mycket i sitt liv. Mm. Försöker skapa ordning. Det mest bizarra är ju äggkopparna. Ja, han samlar sin sperma i numrerade äggkoppar och ställer in i frysen. Mm. Varför då? Alltså, som författare har man ju det privilegiet att inte behöva ha svar på allt. Men lite får man ju, för att han skickar ju iväg och han vill ju testa om det är prima vara. Just det, det är sant. Så att han vill ju veta att de är schyssta, de här spermerna. Han vill veta om han är livskraftig, åtminstone genetiskt, även om han inte är det i nerverna. Mm. Och så har han också en tanke om att vända sig till Arizona för att bli nedfrusen, alltså konserverad, för att kunna väckas till liv längre fram, när man kan få evigt liv kanske. Och frågorna blir då, vad händer om ni går i konkurs? När tar ni av huvudet från kroppen? Och det är ju bizarra grejer. Ja, vem ska då ta hand om mig, skriver han, om ni går i konkurs? Det är olika, vad ska man säga, scener som man återkommer till hela tiden, eller rum. Han är hos en terapeut som jag uppfattar som är ganska orolig för honom, fast hon är ju terapeut, som visar inte det. Hon heter Maria och är också en sorts modersfigur kanske. Ja, och har ju blir lite, som jag tolkar då, att hon blir lite nervös över hans erotiska tankar. Mm. Och hans längtan som går liksom väldigt långt över gränserna ibland i fantasin. Mm. Jag tänker att de här terapisamtalen också är ett sätt att gestalta den kanske manliga svårigheten att be om hjälp, att öppna sig, att släppa in någon. Han går dit för att det är den sista anstalten, eller anhalten på något sätt, när han är som mest ensam. Han tror att hon ska lösa hans problem. Oh. Men han öppnar inte sig, han vill inte egentligen bli hjälpt. Han har redan svaren och hon kan inte förstå. Det är liksom hans ingångsvärde. Sen tänker jag att han testar lite hur man är galen. Mm. För att, just det. Då tänker han, hon om någon kanske borde se det, men då håller han ändå det värsta inom sig. Mm. Jag måste ju bara nämna då parentetiskt att det här med äggsamlande, alltså jag var i Uppsala igår och folk tror att det är jag, alltså det kom fram en kvinna och sa, hur känns det att klättra upp i bon och plocka ägg så där, alltså? Ja, inte fan vet jag, alltså. Jag har aldrig nuddat ett vilt fågelägg, alltså, utan. Men det tror man verkligen, för det är som förra gången, det är ett otroligt resursarbete bakom. Mm.
Och det är såna fantastiska naturbeskrivningar och hur du beskriver de äggen som ju är som konstverk. Mm. Mm. Du måste ju ha gått och tittat på äggen då. Det finns ju på museum. Ja. Och det finns men du är inte böcker. En sån som klättrar upp på Nej, själv. Jag är dessutom höjdrädd så att det faller även på den premissen. Men du, den här längtan efter kärlek, för man pendlar ju med att tycka om honom och tycka synd om honom och hans liksom tafflighet i förhållande till möten. Mm. Han har ju haft en kärlek som han går och drömmer om som tog slut. Mm, Karin, ja. Ja, Karin. Och sen så går han på Kungliga biblioteket i Stockholm och får då syn på en kvinna, en ung kvinna. Sonja. Ja. Och han blir ju nästan sådär, det blir nästan en förföljelsemani. Mm. Alltså, att vara så ensam så att man känner att man är beroende av att träffa någon och bli bekräftad och sedd. Det är ingen bra utgångsläge för en relation. Alltså. Hon hamnar ju på piedestal innan han har lärt känna henne. Han blir liksom besatt av att tolka hennes signaler. Mm. Vill hon ta en kaffe? Varför vill hon inte det? Och han är ju så rädd för att bli avvisad och få ett nej så att han föreslår ingenting själv ens. Nej. Han sitter bara passivt och väntar på att hon någon gång i veckan ska stanna till vid hans bord. Ja, och kanske då fråga, ska vi ta en kaffe? Mm. Du verkar sitta här sent på kvällarna och så. Mm. Så att det är rädslan. Och sen tänker att man ju som läsare, så frågar hon ju. Mm. Nu händer det. Mm. Nu händer det. Här har man gått och väntat i flera månader. Och på en sekund är man hemma, liksom, tänker han då. Nej, men rädslan för att bli avvisad, den är ju lika stark hos honom som skulden över att inte ha funnits för sin mamma. Och rädslan för att bli sjuk som hon. Och det är de liksom mekanismerna eller de sakerna som liksom mal ner honom. För han går och bär på in i ensamhet själv. Och isolering. Ja. Och han bär ju på så mycket av det här och han vågar inte berätta. Mm. Han gör ju några försök och det blir ju inget bra för han det kommer ju ut bara några brottstycken av saker. Mm. Nej, i mötet sen med henne. Mm. Så att, och då får han ju återigen bevis för att det är bättre att han håller det inom sig. Känsla. Mm. Nej, det går inget bra. Det går inget bra, men med fågeläggen går det ganska bra för att han har ju full kontroll själv. Ja, precis. Och spärman har också kontroll. Mm. Men du, hur kom du på idén att du ville skriva om den här utsattheten? Han är ju en udda person också. Ja. Jag tänkte på det när jag hörde Elisabeth tidigare här, att det är skönt att det här är en roman. Mm. Så att själv även om folk tror att det är du som plockar äggen. Ja. Mm. Nej, själv har jag aldrig varit speciellt ensam sådär, men jag har varit väldigt rädd för att bli ensam. Mm. Och jag hade vissa perioder när jag var ny i Stockholm då jag kände mig ensam inombords på något sätt, som var lite obehagligt och som gränsade till självförakt och så. Och självförakt är ju inget bra alls för att det slår på ens värde. Liksom, att man tycker att man är värdelös och inte kan kontakta sina vänner och sådär. För att de har säkert annat för sig som är roligare. Ja, man överför det på andra och tror att andra ser på dem på samma sätt. Ja. Så att någonting där alltså, har jag nog varit intresserad av att formulera mig kring. Alltså, varför känner man sig så ensam så att man tycker att man är värdelös? Och sen är det andra saker, till exempel när jag var i New York när korparna kom på engelska så träffade jag en författare som jag tänkte mycket på. Hon sa sådär att folk som flyttar hit till Manhattan idag, de gör det för att de vill utplåna sitt förflutna. Mm-hmm. Och jag tänkte, det låter ju förskräckligt alltså. Vad så var, ja jag vet inte, man har 500 vänner på Facebook men ingen kommer att hjälpa till när man ska flytta liksom. Det är och också en bild som av Elisabeth berättar går in och öppnar du? Nej, så att det är liksom en skenbar gemenskap som många lever i, tror jag. Jag vill inte romantisera livet på landet, för jag flyttade ju själv därifrån och sökte ett annat liv en gång i tiden. Men där ingår man ju i liksom ett mer naturgivet sammanhang. Om bilen pajar eller man ska flytta så kommer folk liksom. Men här i stan är det mycket mer upp till en själv. Mm. Och det blir mer sårbart. Och det känner man ju med honom, att han har inte riktigt verktygen. Och vi pratade också om det här manliga i att inte våga berätta heller hur man mår, hur man känner eller ens visa sig. Liksom. Mm. Jag inbillar mig att den manliga ensamheten kan se lite annorlunda ut än den kvinnliga. Jag är ingen sociolog och ingen psykolog heller, men utifrån mina erfarenheter så tänker jag att
kvinnor är bättre på att visa sig svaga och sårbara och söka sig kanske till vänner eller likasinnade, medan män inte törs visa sig svaga och sårbara, istället sluter sig inom sig själv, isolerar sig, tittar på fotboll, tar fram en dunk vin och så. Och får bilder som man inte vet ens om det stämmer med hur verkligheten ser. Mm. För man får också en känsla av att det här skulle också kunna vara en väldigt farlig person i sin besatthet. Ja, jag har förstått det. Liksom, att det finns, det var en del kritiker som nämnde den här incellrörelsen som jag aldrig har hört talas om innan. Men det handlar om män som lever i ofrivilligt celibat då, och som liksom ska hämnas på samhället på något sätt för det. Eller att de har blivit avvisade på kvinnor. Ja. Och i Urbans fall så tror jag att det är helt otänkbart, för han är inte så dramatisk av sig utan vänder ju allt inåt. Mm. Jag tror att det också är mer intressant som roman. Mm. Att skildra de inre processerna. Mm. Snarare de andra än finns i olika deckare. Det gör de, och i journalistiken och så. Men, för jag tänker också att han är så poetisk. Mm, han är ju sina tankar och väldigt beläst. Mm. Och så ändå så kan han inte riktigt kommunicera det. Nej. Han är ju intelligent, han har stor hjärna men kanske lite för fyrkantigt hjärta, tänker jag. Mm. Och det kanske inte är helt ovanligt heller. Jag har mött fler än jag trodde som har sagt att de känner igen sig i honom. Mm. Men det är inget man skyltar med kanske, för att han är ju väldigt, väldigt sorglig person. Mm. Men jag blev glad när du sa att man känner med honom, för det har ju varit min stora utmaning, som allt heter nu för tiden, att skriva fram den här ensamheten, desperationen, förtvivlan, men ändå kunna få läsaren att känna ömhet kanske, eller att vilja honom väl på något sätt ändå. Och Sonja, som har anledning att tycka att det här är en jävla konstig typ, hon känner också väldigt mycket för honom. Mm. Hon känner framförallt, så förstår hon rätt mycket att det här är en romantisk, känslig person. Mm. Sen undrar man ju lite, även jag då som upphovsman här, vad hon har för bevekelsegrunder för sitt intresse. Liksom. Hon kanske söker en mer liksom kvinnlig vänskap, så att säga. Mm. Alltså en intellektuell förtrogen och så. Så kände man ju. Och sen väljer hon en man som är mer traditionell. Mm. Och han kan inte tolka de signalerna, utan om hon skulle ha gett honom liksom en halstablett så tror han att hon vill ligga med honom. Mm, just det. Han har ingen förmåga liksom att sortera i känslouttrycken. Så. Och sen känner man ju den här ömheten för honom. Han sitter bakom henne och hur han registrerar. Han har ju otroligt rikt inre språk för hur han registrerar vad hon gör, hur hon ser ut. Och det är väldigt poetiskt. Mm, mm. Han får inte riktigt ut det. Nej. Sen är ju hans metod inte lika poetisk. Alltså han, i och med att han är gammal fågelskådare, så har han ju kikare tillgänglig. Ja. Så att han tar ju med sig en liten sån mini-kikare in på KB, där de sitter på dagarna och försöker få reda på mer om vem hon är. Alltså vad hon läser, vad hon heter och så. Mm. Så att det är inte så poetiskt, men hans inre liv och tankar är nog poetiska på sina ställen. Och det är den där kontrasten, att det är ju så det är med människor, man vet egentligen aldrig vad som är där inne, men man går helt på utsidan. Mm. Sen de här breven från mamman är väl de som har legat mig själv kanske varmast om hjärtat när jag skrev. Jag tyckte de, ja, de drabbade mig också. Alltså, jag har läst många dagböcker och så som finns utgivna från patienter som har suttit på verkliga mentalsjukhus och sen liksom försökt skapa någonting mellan bokens mamma och Urban. Det får bli sista ordet, Thomas. Vi får uppmana alla att läsa. Det tycker jag. Ja, absolut.